välkomna. Vi befinner oss i Göteborg vid domkyrkan och det är rebellpapporna som har samlats här idag för en manifestation för klimatet. Och här finns alltså rebellpapper. Men pappor, kanske någon morfar, farfar, farbror och alla som känner sig oroliga sitter här idag för att ganska tyst visa att det här är inte okej. Hej, vem är du och varför sitter du här idag? Hej, jag heter Kalle. Jag sitter här för min tanke är att det går inte bara åt fanders på riktigt nu. Vi gör ju saker som är fel idag som kommer att drabba framförallt mina barnbarn som är 3, snart 4 år gamla. När de blir min ålder så har de inte ett liv. Det kommer inte finnas. Jag är så rädd för deras skull så att jag börjar gråta. Det är så fruktansvärt det här. Och Sverige går åt fel håll. Istället för att börja minska våra utsläpp så ökar de. Det måste vara något radikalt fel i detta tänk. Hur kan man hålla på så? Jag heter Rickard och är från Lund. Jag kom hit idag för att jag ville visa mitt stöd och min tacksamhet till Extinction Rebellion, att det finns människor som agerar. Och nu när jag sitter här så blir jag så himla glad över folk som går förbi och ger en liten tummen upp och ett litet leende. Är det första gången du sitter som rebellpepp eller har du gjort det förut? Nej, det är första gången för mig. Och det känns positivt, menar du? Ja, jag trodde inte det skulle vara så kul att sitta här i kylan i en timme. Tack för att du är här idag och hoppas vi syns fler gånger. Tack själv. Och du delar ut flygblad, säger jag. Hur har mötet varit med människor som går förbi? Väldigt bra. Mycket, mycket mer respons än förra gångerna. Väl, jag har fått kram idag till och med. Och tummen upp och alla säger jag är med 100% och så. Så att det har varit mycket bättre. Det känns att det har gått framåt. Nej, men jag har försökt göra lite reklam för rebellmammorna också. Vi börjar bli kända nu tycker jag. Nu vet de vilka vi är. Jag till och med fick med några kvinnor som sa att ja, men nästa gång så kommer jag med på rebellmammorna.